Vad fyller mål då för funktioner egentligen? Varför lönar det sig att formulera tankar och fantasier om önskvärda framtida tillstånd som vi vill ta handling för att uppnå? Ja, först och främst kan vi säga att utan förmågan att tänka om framtiden och planera för framtiden så skulle vi ju endera stå väldigt handlingsförlamade, för vi skulle inte veta vart hän vi ska. Alternativt så skulle vi agera väldigt förvirrat och väldigt slumpartat eftersom vi inte hade någon inneliggande styrprincip som förde oss i någon form av given riktning. Så mål är helt enkelt nödvändiga för att vi överhuvudtaget ska få någonting ur händerna, och de är antagligen åtminstone delvis unika för oss människor. Vi har en mer sofistikerad förmåga att tänka i termer av framtida önskvärda tillstånd än vad som är fallet med andra levande arter och livsformer. Så det är den första funktionen, att mål helt enkelt är nödvändiga för att vi ska kunna göra någonting. Och hämtat ur det så kan man säga att mål är nödvändiga för att vi ska kunna planera, för att vi ska kunna tillsätta resurser och veta vad behöver vi göra för att kunna skapa den här framtiden. Så måste vi ha en första uppfattning om vad det är vi vill åstadkomma för någonting. Så de hjälper oss att planera, de hjälper oss att prioritera. Nästa funktion som mål fyller, det är att de ger oss energi. Det vill säga, i den mån vi har formulerat bilder av framtiden som vi känner väcker engagemang och som vi känner det där vill jag verkligen vara med om att uppnå, eller det där vill vi tillsammans försöka åstadkomma, det där är vi beredda att ta handling för, så bidrar mål på ett förtjänstfullt sätt till vår motivation. Det vill säga, de påverkar vår drivkraft, vad vi gör och hur mycket vi anstränger oss. Och slutligen så är mål fundamentalt nödvändiga för att vi ska kunna samarbeta. Och här är återigen ett exempel på där vi människor skiljer oss från andra levande arter i vår förmåga att formulera gemensamma mål och skapa någon form av gemensam intentionalitet med vad är det vi ska försöka åstadkomma tillsammans. Vi kan byta erfarenheter, vi kan diskutera, vi kan tillsammans måla upp tänkbara alternativ och vi kan komma överens om vart är det vi tillsammans ska försöka nå med våra ansträngningar. Och med det som utgångspunkt får vi också lättare att prata ihop oss om hur ska vi ta oss dit, vem ska göra vad, vilka beteenden är okej och inte okej, vilka strategier behöver vi tillämpa och så vidare. Så summa summarum, mål är nödvändiga för att vi ska kunna planera och prioritera. Mål ger oss motivation och drivkraft, och mål är nödvändiga för att vi ska kunna samarbeta med varandra i grupper och på avdelningar och i hela organisationen.